Hallå allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. En vlogg med en lucköppningsstart. Ja, idag är det alltså den fjärde och jag har hållit mig från att öppna de här för att göra det tillsammans med er. Och vi har alltså hela fyra luckor att öppna idag. Oh my god. Så här ser ni årets... Oj. Prostativ. Det här är kalendrarna jag har i år. Jag sitter också typ i min julgran för att få lite... Christmas spirit. Men jag har alltså 6 kalendrar i år. Så vi har alltså 6,4. 24 luckor att öppna idag. Eller jag har 23. Jag tjuvade den i fredags. Ni kommer fatta. Men okej, okay, let's go party people. Första kalendern är från Nespresso. Jag har ju en Nespresso kapselmaskin här hemma. Okej. Så här ser den ut. Cute. Ta-da! En kapsel, tänka sig. Jag antar att det är kapslar i alla luckor. Men det här är ju så jäkla bra för att det går ju åt. Och kul att testa lite nya smaker också. Just denna är Festive Black Double Espresso. Här är lucka 2. Lucka 3. Lucka 4. Gud, den här var så fin. Frosted Caramel Nuts. Sheesh. Nästa kalender. Lumine. Wow. Jag ber om ursäkt om ljuset skiftar här och det är fortfarande tidigt på morgonen så att jag har inte så mycket ljus att jobba med så att säga. Så att jag märker att kameran ställer om hela tiden. Men här har vi lucka 1. Oh, den här har jag nog hört bra om. Nordic Sea Triple Glow. Jag antar att det är ett C-vitaminserum eller? Eller förlåt, elixir står det ju här. Vad är skillnaden på serum och elixir? Tell me. Mitt hår är också lite crazy. Jag sover med såna här heatless curls. Man vet ju aldrig vad man vaknar upp med då. Det är en gamble every time. Anti-wrinkle moisturizer. Ja, det är väl dags. Hur blev jag så här gammal och så här snabbt? Jag förstår inte. Nummer 3. Balancing cleanser. Nice. Bara småttingar hittills, men jag gillar det. Speciellt när det är produkter som man inte har testat förut. Det finns ju en chans att jag inte tycker om de här eller att de inte funkar för mig. Och då är det onödigt att jag har en full-size produkt. Här är nummer 4. Bara för det fick jag ju en full-size produkt nu. En mascara. Kolla. Sjuk timing. Min mascara från All I Am som jag annars använder tog slut idag. Nästa kalender har jag verkligen inte haft förut. Den här är alltså från Svensk Husman. Och det här är alltså 24 par strumpor. Varje morgon fram till jul kan bli överraskad med ett nytt par strumpor. Alltså hur fucking mysigt. Cute. Då kör vi nummer 1. Vad är det här ens? Är jag dum i huvudet? Är det någon boll av något slag eller vad är det för något? Men alltså det här är så bra, det är så kallt i min lägenhet just nu så att jag använder alltid såna här långa mysiga strumpor på kvällarna. Nu blir jag dör. Nummer 2. De var bra färgglada du. Lucka 3. 4. Det är stoppljus liksom. Ding. Okej, vill ni se den jag tjuvade ifrån i fredags? Men to my defense så var det ju faktiskt den 1 december i fredags så att det åkte en liten flarra. Det här är alltså min wine. Den är så tung bara. Calendar. Från vinoteket. Så ettan är upptrucken. Och god var den. Vi öppnar nummer 2. Oj, lite red wine. Fan vad nice. Det är så nice att ha sådana här små flaskor. Om man bara vill ha liksom 1-2 glas. När man sitter och gör sig i ordning. Eller om en vän kommer över så kan man ta en varsin liten flära. Eller dela på en. Alltså det är it's great. Om man får säga så. Och man får testa bra mycket olika viner. Verkligen. Här har vi lucka 3. Och 4:an. Prosecco. Rosé. Prosecco. Fan. Okej, näst sista kalendern från Kix. 24 must haves chosen by experts. Ja, de här är ju bra fina. Nummer 1. Oh, kanske världens mest kända setting spray. Inte illa. Det är ju absolut en mindre storlek. Men så jäkla nice om man ska iväg eller vill ha en i väskan eller så. Kan ju bara gå downhill from here. Nej, ska. Nummer 2. En ögonkräm från Beauty Act, vilket är Kix egna märke. Där har ni den. 3. Oj, stor. Jag älskar de här. Den här har jag haft förut. Just nu har jag en rosa. De doftar ju otroligt. Alla de här olika som jag har testat. Och de har ju också tillhörande body lotion. Riktigt nice. Mer kanske en sommarprodukt dock skulle jag säga. Men kommer absolut att användas. Och sista, nummer 4. Smashbox, vad länge sedan. Color Tint Lip Plus Chic. Kolla. Till sist hörni, jag har alltså sparat
det bästa och största till sist. OLV-kalendern. Ni trodde den var stor nu. Vänta dig bara. Jag dör. Jag får ju typ sätta mig i den här. Så. Nu ser inte ni, men ni får lita på att jag tar rätt lucka. The classic. Sour cream and onion. Nummer två. Jag är ju lite mer för såna här chips. Deli chips. Åh nej, nu blinkar mitt batteri. Så länge har vi suttit här. Hinner vi? Två luckor kvar. Cheese crunchers. Gud, jag vet typ knappt om jag har ätit de här alltså. Saltade. Och det var det hörni. Nu ska jag till kontoret och jobba. Idag är äntligen dagen som våra gardiner kommer och monteras. Så jag tänkte bara att ni skulle få se lite före och efter då såklart. Så här är ett av fönstren och här är andra rummet och andra fönstret. Ni ser, det var de här gardinerna kan man inte ens kalla det, persiennerna som var här innan. Not so very nice. Så de ska bort. Och här är tredje och sista fönstret och rummet som kommer få sitt lyft. De här är till och med trasiga liksom. Ja, ni fattar ju. Oh my god hörni. Kolla in. Nu är de ju precis nysatta här så jag har inte riktigt hunnit justera. Men blev det inte ett lyft? Kolla. Jag tycker det blev så mycket varmare här inne. Och sen så är det ju också för insynen såklart. Så att folk inte... Det är väldigt många som kollar in här när man går förbi. Så nu känns det lite bättre med det. Men jag valde ju också väldigt tunna Shera gardiner. Just för att jag fortfarande vill få in ljus. Och här är sista rummet. Jag tycker det blev så fint. Och gardinerna är så fina. Och som sagt tunna. Men de är ändå väldigt lyxiga och fina. Mm. I like. Jag har precis kommit hem från kontoret. Klockan närmar sig 7. Jag har bara svirat om och slängt på min kavaj lite fort. För att jag ska nu direkt åka till något slags firande. Av Östermalmshallen. Ytterst oklart. Men det lät ju liksom... fancy. Så jag frågade Cornelia igår om hon ville hänga med mig på det här. Och vi kände varför inte. Kul att göra någonting en måndag kväll. Det är ju sällan man gör det liksom. Så här ser ni inbjudan. Champagne. Julmusik. Snittar. Saxofonist. Det här är det vuxnaste jag har hört. Och dit ska jag. Nu. Men framförallt också för att Salahallen har fyllt 135 år. Så den här byggnaden som har 21 meter i takhöjd, då behöver man ha en mikrofon. För att det här är lite av mitt andra hem. Och you live by once and when you're dead, you're done. So let the good times roll. Well, let the good time roll. I let the good time roll. Well, let the good time roll. I don't care if you're young or if you're old. Come on, baby, let the good time roll. Don't sit the bumping, talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. Come on, let the good time roll. Kolla min frukost idag. Skinkmacka med Johnnys senap och en satsuma clementin. Vad heter det? När lär man sig? Mys. Då ska vi se. Då åker vi till kontoret. Fullt normalt. Me and a tree made it. Blev jag absolut en taxi till kontoret idag. Men det var ganska lägligt. Det är 14 minus ut idag. Därav att jag åkte hit i mina huge moonboots. Men ja, det är en sån konstgjord
växt som fick samåka med mig idag. Jag har haft den där i min lägenhet i flera år. Men nu står julgranen där den brukade stå. Så då kände jag att jag lika gärna kunde ta med den hit. Så jag får in lite grönska här. Så jag har köpt den här också som jag tänker att den ska stå i. Ska vi se då. Hur det blir. Jag är en astronaut. Just det, min brorsa har släppt ny låt idag. Så det är liksom inte bara jag som har lansering i familjen Ahlborg idag. Vi släpper ju våra friends-plagg idag. Och det här släpper min bror. Jag tycker att den är så härlig. Jag fick faktiskt se den live i lördags. Då hade de, det var någon Spotify-grej, så körde de en snabb spelning där. Och då premiärade de med den här låten lite i smyg. Och den var väldigt bra live. Så kul. Så här blev det. Sen vart den ska stå i en annan femma. Wow. Jag är en astronaut. Hur ser det ut härifrån? Sen hörni, alltså det här är fan kris. Jag behöver er hjälp. Det blir så jäkla äckligt på golvet här. Den här årstiden när man går in och ut med skorna. Och problemet är att det finns ju liksom inte plats för en dörrmatta. För att dörren går ju inåt. Och det är ju liksom, ja ni fattar ju. Det kan ju omöjligt vara en dörrmatta. Så jag vet liksom inte hur jag ska lösa det här på bästa sätt. Har ni någon idé åt mig så tackar jag och tar emot. Jag vet inte om man liksom ska ställa någonting på utsidan. Men det är också så här. Vad fräsch den kommer vara efter två dagar. Finns det sådana så här utedörrmattor? Jag vet inte. Så man liksom verkligen får tvätta av skorna innan man går in. Eller ska man liksom behöva ta av sig skorna utomhus? Men det känns ju också så här rätt orimligt. Vad kan jag göra? Jag vet inte fan vad jag tycker om det här nu skulle vara en lösning att lägga kakel här. Jag vet inte vad det skulle hjälpa. Och inte fan är det snyggt heller. Alltså, sen en till grej jag har tagit hemifrån. Den här Dyson-fläkten. Det är väldigt kallt här inne. Så att den här gör faktiskt underverk. Det är ju bra att jag tar med alla mina bästa grejer hit. Liksom. Det är ju lika kallt i min lägenhet. Oj, den låter lite dock. Vad skulle jag säga? Ja men fan vad jag börjar trivas här. Alltså det börjar bli så fint och mysigt. Och jag känner verkligen redan nu att det här var ett så bra beslut för mig. Men ja, nu ska jag jobba. Alltså jag sitter sjukt mycket vid datorn. Alltså ni ska... Jag ska bara veta, det är därför det är lite svårt att få ihop de här vardagsvloggarna. Men jag tycker det är kul, jag har verkligen fått tillbaka lite glöd för mitt jobb. Det var ju ett tag där i samband med min livskris lite att jag kände att jag inte, att jag hade tappat min plats lite. Och det var ju mycket jobbrelaterat också, men jag har verkligen tagit tag i det. Och jag har hittat nya sätt att jobba på, jag har hittat någon att jobba med och en plats att jobba ifrån. Vi har gjort husen och jag är taggad på 2024 och verkligen satsa hårt på mitt yrke. Nu känns det som att jag har bättre förutsättningar. Så jag sitter faktiskt och skriver på mål och lite såhär drömpartners och nya spännande projekt som jag hoppas ska sätta igång nästa år. Och jag känner också att jag har blivit bättre på att sluta tveka på mig själv så mycket. Alltså jag kan vara väldigt trygg i mig själv privat. Men inte lika kaxig när det kommer till jobbet. Och jag är väldigt ödmjuk för mitt jobb. Och vet att det många gånger finns folk som är bättre. Och, men det jag blivit bättre på är väl att acceptera att det får vara så. Och att jag fortfarande är bra på det jag gör. Och att jag framförallt också bara ska fortsätta vara mig själv. Och det duger. Fan, kom in på det här. Jag vill sätta igång. Och då sätter jag alltid på lite... stämningsmusik. Tyvärr inte bolaget när jag jobbar. Men jag kör någon liten sån mys-lounge-lista bara. Nu var det Lina från Alexa-teamet som skrev så fin respons på din YouTube och att pressbuden går ut idag. Det är ju alltså förra bloggen så presenterade jag ju Friends-samarbetet. Och det är så fint att se att ni... tycker att det är ett bra initiativ och att ni uppskattar det och ser vikten av det. Det känns sjukt fint att jag har så många fina människor som följer mig. Så att jag visste att ni skulle tycka att det här var en bra grej. Men ja, ikväll när vi går live så ska jag publicera den här reelen som jag har jobbat på. Som är lite så här, ja, men sårbar och personlig. Så att
Även om jag är säker på att den kommer mottas väl. Just för att jag har er, de följarna jag har. Men samtidigt så är det alltid lite läskigt. Att posta något liksom djupare, eller vad man ska säga. Men det känns nödvändigt och rätt för, det här, för den här kampanjen och för det här ändamålet. Det är en så stor och fin grej. Och därför vill jag också lägga in mer av mig i det här nedslaget. Den reelen då i det här fallet som jag ska posta ikväll. Det sjuka är ju bara att jag ska på dejt ikväll också. Samtidigt som det här ska postas och gå live. Det var ju inte kanske det smartaste jag gjort. Jag kanske kommer sitta och böla där liksom. Men det är min enda lediga kväll den här veckan. Så livspusslet. Så. Nu. Jag jobbar. Alltså jag måste verkligen tipsa om den här kycklingen från Reload. Den är så saftig den här kycklingen. Och det är verkligen en rejäl portion som man står sig. Det är sallad, det är hummus, det är bulgur. Och sen gillar jag att beställa den här feta dressingen till. Sjukt bra lunch. Oj, lilla kranen. Ser ni? Nu ska jag och mitt nyfixade hår som jag försöker skydda här från snön go to therapy. Yay! Är du press nu? Okej, va? Jag och Alva har precis checkat in på Miss Klara. Men det var så stort. Kolla golvet, vad fint. Alltså den här är så smal. Alltså, släpp det inte nu för då kommer fan den här om ner. Vi är här med Maybelline och de har alltså bjudit oss till Sara Larssons julkonsert typ på Cirkus ikväll. Så nu närmar sig klockan 16.30 och då kommer vi ta en buss till Bankhotell och där kommer det vara en liten förfest som jag har förstått det som. Och sen därifrån kommer vi transporteras till Cirkus. Ja, och vi har typ ingen aning om vad vi ska förvänta oss. Alltså om det är liksom en poppig konsert eller om det är liksom lugnt och så här mysigt, juligt. Alltså jag vet bara att det skulle vara lite jultema typ. Men det lär ju bli grymt. Alltså Sara är ju grym. Så att ja, jag har svårt att se att det kommer bli något annat än bra liksom. Och sen får vi se vad som händer efteråt. Vi öppnar.